Så det är dags för kaos igen, låt oss hoppa in. Så vi kan direkt här i början nämna att det finns merch att köpa. Och den merchen ser ut på det här sättet just nu. Vi har olika färger varje månad praktiskt taget. Och denna gången så har vi gul färg på den här t-shirten här. Den blåa finns alltid för att det är klassiken. Men den gula är unik i en månad. Och vill du köpa den så finns den på stamsite.nu. Förutom det så har nu Partybots fått en till uppdatering. Och den här uppdateringen kommer inte synas jättemycket för er som faktiskt spelar spelet. Men det kommer märkas för er inom ett tag. För att det tillåter en att göra en ganska jävla mycket grymmare game modes. Så jag behöver inte gå igenom det här jättemycket in-depth. Jag vill bara gå igenom lite av de highlights. Om ni vill ta och göra game modes till Partybot så finns det två videos här som är riktigt bra att kolla på. Den ena går igenom bara generellt sett hur man gör game modes. Men den är lite utdaterad, så vi har nästa video som går igenom den här uppdateringen. Jag gjorde den bokstavligen igår. Men lite snabbt, vad som är det nya är att det finns nu en layout-flik där du kan lägga in alla block som ska spana direkt från början. Och den är lika snabb som grids, så du kan praktiskt bygga upp din värld innan själva spelet har börjat. Och det ser ut på det här sättet, att den bygger det under tiden av den här loading-skärmen, om man säger. Nu kan man också ta och lägga tags på plattformar och sånt. Så om jag håller på en sån här plattform så kan vi se att den har tags och ID. Så den heter plattform 11. Det betyder att vi kan manipulera specifikt den plattformen genom att targeta plattform 11. Eller så kan vi ta och lägga en tag på den och manipulera alla plattformar som har en tag. Jag håller till exempel på med det här gamet som heter Speedrunner just nu, för att alla har temat av att heta runner i det här spelet. Och ja, ni ser att det är ingen conveyor på det här, men den har taggen av conveyor. Så jag senare lägger på en conveyor på alla plattformar som har taggen conveyor. Så då kan jag ändra conveyor speeden från ett ställe istället för att göra det från massa olika platser. Vilket gör det jävla mycket lättare. Och det betyder också att du kan manipulera alla block exakt hur du vill, när som helst under hela spelets gång. Det finns nu också mängder olika nya sätt att triggra trigger, som till exempel den här som heter on platform with tag. Så om en plattform har en specifik tag, vilket de här har initial och blocks, så kan den ta och radera blocket under den till exempel. Eller göra någonting med blocket, eller göra någonting med ett annat block. Eller randomly öppna en gate, eller göra ett lösenord, eller egentligen vad fan som helst. Så om ni har gjort game mods innan så kommer det här vara en stor skillnad. Och för er som spelar, ge det lite tid, men snart, strax kommer det komma upp väldigt intressanta game mods. Och om ni har missat det, Partybots är nu gratis. Så det är bara att ladda ner på Steam och testa. Vi har en server uppe 24/7. Och vi tar och hoppar direkt in i pixeldisplayen, som tyvärr inte fungerar. När jag startar igång den här så kraschar den typ direkt. Jag tror att det är något fel med själva prylen i sig. Här ska vi se, jag startar igång den just nu. Först så startar den med The Womb upp och ner på, bara för att jag har den upp och ner på. Så nu håller den liksom på att ladda in själva pixeldisplayen. Jag förmodar att klippa bort det, men det har gått ungefär en minut nu. Den har fortfarande inte gått igång riktigt än. Den bara laggar på laddningsskärmen lite då och då, och sen startar om animationen av laddningen. Ja, den uppdateras en gång till. Den försöker fortfarande. Den har lite liv. Men ja, vi ska i alla fall kolla vad ni har målat den senaste veckan. Och nu ska vi ta och kolla in hur långt vi har kommit på nästa Lego-bygge, vilket är så här långt. Och det är fortfarande ganska långt och vi är nästan redan uppe i nästa set, vilket är lite segt för att det första är inte uppbyggt än. Och jag har faktiskt inte byggt någonting på den senaste veckan. Det finns en ganska bra anledning till det och det finns en halv dålig anledning till det. Men någon som skrev i kommentarerna att de hade byggt ett Lego på 5000 bitar på 3 dagar när de var 11 år. Och det förstår jag helt. För att när du är 11 år, då har du typ all tid i världen och kan göra vad du vill. Så då har du säkert suttit och byggt det i 3 dagars sträck. Och det är det enda typ du har gjort. Grejen är att i mitt fall så har jag inte liksom 5 timmar jag kan lägga varje dag i sträck. Och jag förstår hur det låter. Marcus, du är en youtuber, du har all tid i världen. Man har inte det ändå. Man väljer att dela upp sin tid. Och tyvärr har mycket annat prio för att bygga Lego. Så det är den första anledningen. Den andra anledningen är att jag kommer få en pryl som jag inte kan nämna just nu. Jag har fått lite av ett samarbete med en jävligt cool pryl som jag verkligen vill testa. Och det bästa scenariot att testa den på
är typ att bygga Legot. Och den ska komma idag, förhoppningsvis. In other news så har membermaterialet som har släppts den här veckan varit det här. Och två av dem släpptes precis i det här avsnittet. Det är bra att vi har de här avsnitten med det här segmentet. Så att jag blir påmind om att, oh shit, jag måste ju rendera ut de där virusen. Vi har också börjat med Satisfactory nu, som jag hade planerat att göra till en main-serie. Men den kommer ta tid, för det är en main-serie som ska bygga upp en hel jävla stadsdel. Vilket kommer ta en jävla tid om det ens blir av. Men nu tar vi hoppar in i kommentarer. Falukorven 777 har skrivit, slutar precis i skolan. Och så ser man att Marcus har laddat upp råmaterial. Denna känslan är nästan oslagbar. Alltså det är nice alltså. Det är Mystery Night som vi har kört där. It's Me Beck svarar nu på Air Stemsite and Designer nu. Och har skrivit, det är väldigt fint byggt i Valyria Centrum. Meanwhile, min Hall of Fame byggd. Jag kan inte säga att allting är jättefint förutom den byggnaden. Fett elakt. Och inte nog med det, den är väl inte klar. Det är väl det som är själva grejen. Eller jag hoppas inte den är klar. Bex. Hugo Miss har skrivit, gör samma sak med säsong 2. Jag bugar och ber. Och det här är till den videon där jag satt ihop alla delar av den här. Hur skulle My Life in Minecraft sätta ut 2024 ifall jag redigerar den idag, liksom en sån grej. Och ja, jag kommer göra det med del 2 också. Jag funderar till och med på om jag kanske bara ska göra den långa videon eller om jag ska köra varje del också. Jag vet inte vad som är bäst, för om jag kör varje del då kanske jag vattnar ut det först. Och sen när jag släpper den hela delen, då kanske inte lika många kollar på den. Och för er som undrar varför jag la upp hela delen med alla delar i sig som en riktigt jävla lång video, för den är 2 timmar lång den videon. Det är bara för jag har blivit tillsagd av mitt YouTube-nätverk och också märkt själv att långa videos på YouTube presterar bättre nu för tiden. Så man vill helst göra en så lång video som möjligt som har så mycket kvalitet som möjligt. Så jag vill ta och testa det konceptet, och det där är första videon som har kommit ut på det sättet. Nästa kommer förmodligen vara Lumber Tycoon-varianten av det där. Vice versa ska jag tycker ändå att jag förtjänar lite credit för idén för vattenfallet och vid 9:20 och långsidan i golvet. Ja, alltså, to be fair, ska det vara helt korrekt nu, för jag sa i den videon att jag byggt det här helt själv. Jag fick tips. Jag har byggt allting själv och det är helt fair enough liksom. Och det var inte jättemycket tips jag fick, men jag fick lite tips och du gav faktiskt några tipsgrejer. Och det var till exempel logsen i golvet och I guess vattenfallet. Så tack så mycket för de bra tipsen. Sir Palm Branch har skrivit, jag jobbar som fotograf fast jag fotar bostäder och jag tyckte att bilderna varit riktigt fina, bra komponera och bra djup. Alltså det är så jävla nice att höra det från någon som faktiskt jobbar med att vara fotograf. Det är bara kul att lära sig alla de här olika sorters fotografistilarna liksom. Baranka har skrivit till min designvideo, detta är potentialen jag alltid snackat om att du har. Alla kan bygga, bara man faktiskt försöker och ger det tid. Så jävla snyggt och se fram emot att se det när det är helt klart sen. Och det här är också en sån sak som bara gör mig helt jävla varm i hjärtat. Alltså, Badanka är någon jag liksom ser upp till och alltid sett upp till när det gäller liksom att bygga i Minecraft. Hon är så jävla bra på det. Alltså, jag har alltid känt så här att det här kommer jag aldrig klara av liksom. Det är extra kul att höra någon som henne faktiskt praisa mitt arbete liksom. Dante Minecraft skriver, jag älskar hur du är så genuin kring alla dina känslor och att du faktiskt är stolt över saker du åstadkommer och lyckas skapa. Det finns på tok för många stora kreatörer som tar allt för givet, ofta anställer andra för att göra saker åt dem och kör en call it a day för att bara gå vidare. Men du gör verkligen mycket själv och det är så fint att dina genuina reaktioner och stolthet speglas genom skärmen och gör oss andra inspirerade och glada. Jag har följt dig i snart 10 år nu och jävla stolt är över att jag är kvar här 10 år senare. Du redigerar allt själv, visar upp saker du är stolt över, du verkar faktiskt ha kul när du gör det du gör. Fan vad bra du är, Marcus, keep it up. Alltså sluta nu. Jag kände typ tårarna när jag kommer. Sluta vara så snälla, hallå. Jag vet inte riktigt vad jag ska svara på det, men tack som fan. Och med det sagt så får jag till Reddit. Och högst upptämma på Reddit denna veckan är Stamsite Edit av Bollende Katt 34 och det är UFOs XM som är på bilden. Vad är det här, hallå? Mog. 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 Vänta. Vad betyder mogd? Mogd är to have dominance asserted over someone. Chad is like 6'5", totally mogged me in front of my girl, man. Så om du skriver mogd på de andra så betyder det att jag assertar min dominance över dem? Oh my god. Vadå gick bort efter 5 timmar? Damn man! Så där kan du inte... Det där kan du inte slänga in här, hallå? Hade lugnt kunnat köra till 5 timmar? Det där kan inte vara mest upp.
Och så har du klippt ut med en del av Goofys podcast. Alltså. Att Stamson sa att du skulle lugnt kunna köra i 50. Kan vi hålla detta på TikTok? Eller? Alltså det här börjar gå för långt. Never ask a woman her age, a man his salary, a marre vad han gjorde för... Alltså, sluta! Nu får du bara ge er. Och ifall det inte var obvious, jag lever. Obviously går det att göra det med en 5 timmar. Jag hade gjort det i 5 timmar, hallå, sluta du. Lavin har skrivit 1,5 vecka av skolkning paid off. Fast jag hoppas inte du faktiskt skolkar för det. Du låste upp alla prestationer i Partybots. Du har kommit 100 vinster i Partybots. Och du har klarat av hela season passet i Partybots. När du fick 3 månader på dig och du gjorde det på 10 dagar. Eller vad har ju lång tid har gått egentligen. By the way, Partybots är gratis. Hoppa in och spela. Det finns ett season pass. Men den här gör du små plättar slash små små plättar. Det är en ljushållare man kan göra plättar. Det är ingen ljushållare, hallå. Det är ett plättjärn. Vi hade en diskussion på stream en gång där vi märkte att i Norrland så säger man tydligen plättar till pannkakor. Känns jättekonstigt. Och så säger man små plättar till plättar. Vilket typ ändå är ganska logiskt ändå. Alltså vi borde typ kalla det pannkakor och små pannkakor. Varför ska vi kalla det plättar? Alltså I guess att plättar är mycket tjockare än pannkakor. Så om du har en pannkaka så brukar den oftast vara väldigt smal. En plätt är ju inte en liten pannkaka. Den är ju tjockare. Så det är liksom en annan grej ändå. Men ja, nu vet ni det. Typ 10% av Sverige någonting säger plättar till pannkakor. Partyball har blivit ett turspel. Expectation är det där. Reality är det där. Det roliga är att det här är ju helt twistat. Alltså reality är att det där är bara en enda av typ 33 game modes eller någonting som kan ske. Och det där är 7 game modes av 33 som kan ske. Och resten är skillbaserat typ. Det beror lite på hur man räknar skillbaserat. För att lite är fortfarande random. Men många game modes nu är liksom minigames som ja, faktiskt går att använda skill på. Det här går också tekniskt sett att använda skill på. Det är chaos mode, men ja. Och jag tänkte att ha ett game mode som är helt random är fine. Min Minecraft test animation är Blender, vad tycker du? Vad gullig min han har liksom, att pixlarna är mindre, alltså de är så här en fjärdedel av vanliga pixlar. Vad gulligt det ser. Men det där är fan bra alltså. Jag tycker det är bra. Jag gillar att ha den här liksom gunget också. Att när han vrider sig så är det liksom inte bara dit. Utan att han åker lite för långt och sen tillbaka. Så att det blir en wow liksom. En sån påhittat från Sons of the Forest. Tö, väderlek med smältande snö. Oh my god, alltså jag visste inte det. Publicerat 2015, är ett nytt ord. Men när Martin Böhm sa det så lät det faktiskt bra. Det var, jag påpekade det som är så här, bara nej, det finns ingen chans att det kan vara ett ord. Utan jag hade bara aldrig hört innan. Ny streamdeck. Ja, jag såg faktiskt den här. Det är en streamdeck som är rackvariant. Och ni kanske har märkt att jag har ju ett helt rack med grejer precis bredvid här. Så den hade faktiskt passat perfekt där. Men den här är inte gjord för consumers typ. Den är till för pros, praktiskt sagt. För att den använder inte samma Elgato software som de vanliga streamdecksen gör. Little Stamsite Boy är Little Freaky Boy. Här står du är trött på Stamsite, står det. För mig står det du är hungrig på Mattimo. Va? Du är hungrig? Nej. Nu lugnar vi ner oss. Och så springer vi hit bort. Och tar en liten god natt sömn. Det var fan en snille blixt av att dra till med den där kommentaren. Ja, fuck you. Nu är Stamsites Roblox obby klar. Så här borta är mitt fina hus. Jag har kommit ut här. Här står en partybot, I guess. Här står Danne och jag. Ja, oh, vad kul att jag är mig själv. Okej, okay, prata med mig själv. Hej, jag heter Stamsite. Jag är borttappad. Kan du hjälpa mig hem? Det känns lite konstigt att jag själv är den som spelar detta, men... jag kan inte prata med Danne! Han har ingen mic! Det är därför jag kan prata! Okej, okay, jag kan hjälpa dig hem. Det är lugnt. Vi behöver bara hoppa på de här bollarna så här väldigt naturligt. Det där var dödliga bollar. Åh, oh, här är Spindelman. Han är varenda game, alltså. Obviously måste han vara med hemma. Okej, okay, så nu ska vi hoppa på Danne. Hoppa på datorerna för att komma till andra sidan. Ja, jag har så här många laptops. Absolut. Det här är skitbra. Hoppa på partybotsen för att komma närmare mitt hem. Okej. Okay. Ja, så det där var inte mitt hem. Var jag hos Danne då, eller? Och där är vi framme. Oh my god. Oh my god, jag kom in i huset. Jag förväntar mig att det ska vara klar här. Men nej, Danne har dött. Varför heter han Workspace? Coming soon. Yeah. Hej, spelet är under konstruktion. Så nu har du kommit till slutet just nu.
Och precis vid detta tillfället så blev hela den här videofilen korrupt. Och jag satt i 2 timmar och visste inte vad jag skulle göra. Och det är därför den här videon är sen också. Och sen tog jag och kontaktade Reezy. Och efter typ 1 timme där också så lyckades han fixa det. Han hittade något jäkla program som kunde konvertera tillbaka filen till hur den skulle vara. Och allting var återställt. Så fan, tack så himla mycket Reezy. Så det är anledningen varför videon ens kom i tid överhuvudtaget. Och jag inte började spela om den. Och det där var allting för idag. Och det verkar säga att pixeldisplayen aldrig någonsin gick förbi laddningsskärmen. Så det står fortfarande inte där. Men vi har i alla fall fått några helt nya members som vi ska ta och rabbla upp nu. Och det är de här: Akalli, Filip Hellström, Herman Rydberg, Danne, Haibu, Citrix, Golden O'Boy, Blåbär, Amanda Pettersson, Mupp Charlie, Crimson Eye. Tack så himla mycket till alla er som blivit helt nya members. Och sen har vi också en som har blivit en generös member. Och det är Coffee Donuts. Så tack så himla mycket till dig också. Och obviously tack så himla mycket till alla som låter det rulla. Och tack så himla mycket till alla som kollar på den här videon. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då.